sen. Sen får du inte komma på den här som ser på filmen. Vänta. Tack eller något. Vi ser. Yes. Nobody here. Jag ser. För Malin är här och lurar att nämna. Så jag ska se om hon kanske står och gömmer sig någonstans. Kan vara så. Jaha, shit. Jag trodde du gick med någon. Jag stod bredvid min kamera. Varför att jag pratar? Nej. Shit, jag hade rätt. Jag hade rätt. Jag stod bredvid min kamera. Nej, nej. Så jag bara, jag gick med någon. Shit, alltså, fy fan. Det hade blivit nöje. Vad roligt det hade varit. Fan, jag skulle fortsätta. Shit, alltså, det hade blivit årets grej. Det hade blivit årets jävla grej, alltså. Ja, vi får lämna över det här. Det blev ingen skrämsel. Men det är... Ja, fan också. Det kan bli ett jävligt roligt. Fan, varför pratar du med dig själv? Jag pratar ju med kameran. Fan, alltså. Nej, vi lämnar över det här. Hej.